Hejsan! Mattias Gustafsson heter jag. Jag är landskapsarkitekt. Jag har varit med och ritat det här som är kvarteret Stora Sjöfallet i Norra Djurgårdsstaden. Och den här etappen av Norra Djurgårdsstaden var första gången man använde sig av grönytefaktor. För att uppnå rätt grönytefaktor så är man tvungen egentligen att använda sig av stora träd och klätterväxter på fasader. Grönt på marken och grönt på taken. Och grönskans positiva inverkan på människans fysiska hälsa och välbefinnande är någonting som man har velat komma åt här. Plus då alla de här klimatanpassningsfördelarna som är med att väva in stadsgrönska i stadsbyggnaden. Och nu ser jag här, nu surrar det faktiskt bin i snöbären här. Ja, det är fullt med bin. Och snöbäret är en fantastisk växt egentligen. Lite oansenlig, men barnen älskar ju de här smällbären. Så här sitter en liten, lite tambi. Då har vi kommit in på gården här i kvarteret Stora Sjöfallet. Och det som är lite speciellt för det här kvarteret är att husen är lite, står lite uppglesade. Det är inte det här slutna kvarteret, utan i just den här delen av Norra Djurgårdsstaden så ville man ha in de här stråken mellan husen upp mot Hjorthagsberget från den norra sidan här som är nationalstadsparken. En annan intressant sak är ju att husen trappar ner mot vattnet. Så en utmaning för oss landskapsarkitekter i den här delen av Norra Djurgårdsstaden har ju varit att skapa grönska i ganska skugga miljöer. Det finns ju partier här där solen inte når ner. Och de delarna av gården där solen når ner under sommarhalvåret, de har vi velat skapa platser för möten och så vidare. Den här gården är en lek av med grönska och små grusade stigar. Tanken är att man ska kunna leka runt och som liten och hitta sina vrår. Dagvattenhanteringen har ju varit en viktig del av utformningen här. Där vattnet som når taken landar i takvegetationen. När vattnet går vidare i stuprören så landar det här och där i olika regnskördartunnor. Här på marken så lutar de hårdgjorda ytorna ner mot gruset och vegetationen. Så det tas upp av vegetationen i den här delen. Och just den här leken med grus tyckte vi var härligt att få in. Det här knastret när man går på gården. Det här sinnliga. Markmönstret var också ett sådant att vid torka så är kontrasten inte så stor. Men när det har regnat på det här mönstret så poppar det mörka. Det mörka blir mörkare så att det här mönstret liksom kommer fram vid regn. Också ett sätt att lyfta fram det sinnliga i utemiljön. Vi är ju på gårdsbjälklag här. Så för att få till träden på gården så krävs det över 800 mm jord. Vilket är rätt så häftigt att tänka sig att det här är, här under så står en massa bilar. Men nackdelen med det är också att man får upp de här ventilationstornen och så på gården. Här har vi någonting väldigt speciellt. Det är en sittmöbel kan man säga. Och den är utformad i organowood som är ett kiselimpregnerat trä som gör att träet nästan blir fossilerat. Och det är ett sätt att impregnera träet som är mer miljövänligt än många andra metoder. Men under här så finns någonting spännande och det är en liten mulmdepå för vedlevande insekter. Här i den nordvästra delen av gården så är det ett gårdsrum med en körsbärslund. Vår idé här var att man skulle uppleva den här lunden liggandes. Och därför satte vi upp de här stolparna så att de boende själva kunde hänga upp hängmattor. Här har vi också laborerat med att plantera äng. Så på försommaren så är det här en blomstrande äng där barnen kan leka runt. Medan det finns andra fläckar här borta som är mer klippt gräs och ordnat. Men det är fortfarande den här lekfulla utformningen med lite stigar och gruset där vattnet kan gå ner. Och så finns det en liten sandlåda för de minsta. Och det är härligt att se när det dyker upp leksaker runt om. Det
känns att barnen faktiskt har någonstans att vara på den här gården ändå. Ja, men det här är ju ett exempel på att föra in biodiversitet i staden, att jobba med äng. Och det är nog inte väldigt vanligt att man hittar ängsmarker inne i bostadsmiljön på det här sättet. Men vi ville verkligen försöka med det i kvarteret Stora Sjöfallet. Och det här är ju en riktigt blomstrande midsommaräng om sommaren. Men nu står den ju lite mer i frö och i vila